Adele som kan vara med och överraska Alicia. Adele, vi ska upp och överraska Alicia. Vi får gå upp nu. Kom. God morgon, älskling. God morgon. Du är jättetrött. Men det ska bli kul att överraska Alicia, eller hur? Ska du visa ditt paket du har köpt till Alicia? Och det har du packat in helt själv? Ja. Ja, och nu kommer pappa också. God morgon. Vi är också jättetrött. Men du ser pigg ut idag. Jag försöker vara lite pigg, eller? Det är ingen vanlig dag idag, eller hur? Det är vår första dotters 10-årsdag. Tänk att du och jag var... Alicias 10-årsdag, det är ganska sjukt. Ja, tänk att vi har varit föräldrar 10 år nu. Mm, 10 år. Vi har vår lilla syster. Ja. I 10 år. Nej, det har vi. Ah. Nej, ni är så fina. Ja, mamma tar på lite kaffe till mig. Ja. Det ska bli gott. Mm. Ska du visa paketen, Adel? Ska du visa paketen? Vad har du i paketen som du har köpt? Jag säger att jag har. Vad har du köpt? En sån där flytmadrass. Ja, en flytmadrass som man kan ha i poolen i Spanien. Eller? Och pappas jobb är... Blösa upp ballonger. Mm. Men jag tänkte, Sadel, att vi ska fixa brickan. Och vad vill Alicia ha till frukost? Pannkaka, eller hur? Eller? Och sen så lite jordgubbssylt. Och lite socker. Att det var något fel. Första ballongen gick inte blåsa. Jag tänkte först att var för att jag var trött. Ja. Vi är ju i Båsta nu faktiskt. Så vi är inte hemma. Men... Älskling, nu sitter vi snart på ett flyg till Spanien. Han pratar så. Vad är det för ballong? Jag tror inte han kan prata. Nej. Ja, nu har vi fixat Alicias bricka. Hon vill ju ha sån här juice, pannkakor och lite sylt och socker. Och Adele, du gillar också pannkakor, eller hur? Ja, men jag tror att ketchup först. Ketchup? Det ser ut som. Ja, det ser lite ut som ketchup. Men det är sylt. Det ser fel. Ja, är ni taggade nu på att gå upp till Alicia då? Yes. Här har vi alla paketen. Och det är hur mycket som helst. Mm. Här har vi massa paket också. Typ 5:30, va? Vem är klockan? 6:30. Jag trodde att ni skulle väcka mig jättesent. Mm. Men idag kommer vara en helt underbar dag. Mm. Och jag hoppas att ni vill följa med på den här dagen. Och att ni jättegärna får skriva grattis till Alicia i kommentarerna. Ja, hur många grattis kan vi få? Alltså hon har blivit så glad. Ja, alla som skriver grattis gör även en tumme upp så ser vi hur många det blir, okej? Okay? Ja, det hade varit så kul och Alicia hade blivit så glad. Eller hur, Adel? Mm. Men vet ni vad jag tycker det är dags för? Att gå upp till Alicia nu. Tycker ni inte också det? Jo. Nu kör vi. Ja, då håller du ballongen och paketet. Är du taggad nu då? Du har köpt en sån fin luftmadrass till Alicia. Som hon kan ha i poolen i Spanien. Och där håller pappa i bricken. Så fin alltså. Gratulera. Vi ska få när vi gratulerar. Ja, vi kör då. Gratulera. Vi gratulerar lilla Alicia idag. Fyrfaldigt leve för Alicia. Hon lever. Hurra! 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 Idag är det din födelsedag, min finaste älskling. Grattis! Så här har du dina älskade pannkakor, Alicia. Som du önskade dig för din födelsedag. Du är så fin, Alicia. 10 år idag. Verkligen 10 år. Det känns speciellt. Det känns väldigt speciellt. Första födelsedagen med 2 siffror. Första födelsedagen med 2 siffror. Och du är världens finaste tjej. Och vi älskar dig så mycket, Alicia. Vi är så stolta över dig. Jag måste ge födelsedagskramen. Finaste ni. Oj, jag kommer upp. 10 år. Först har jag 10 år på ryggen här. Men Alicia, vad vore en födelsedag utan presenter? Det är ganska dåligt. Men det är ja, så därför så ska du få din första present för dagen. Okej, okay, det där var det stora skrivet. Mm-hmm.
Alltså den är så himla fin. Den här älskar Adele, hon vill ha den. Du kunde ha köpt den för mig i två fall. Vänta. En vattenflaska. En vattenflaska. Det tänkte vi vore perfekt i Spanien att du fick en ny vattenflaska. Jag tyckte den var så fin. Mm. För att Alicia, du är ju bra på så himla mycket grejer. Men du är ju inte bra på att hålla reda på grejer. Så du har ju tappat bort din vattenflaska. Och då hittade jag den här jättefina. Vilken har du i Spanien? Jag har tappat massa vattenflaskor. Ja. Adele, du tyckte väldigt mycket om den här vattenflaskan. Mm. Jag fick ju också en vattenflaska. Ja, men du tyckte inte den var lika fin. Det fick jag. Alicia, här kommer en till present som jag tror att du kommer gilla. Det är den, Alicia. Om du är avundsjuk på mig nu, jag var också avundsjuk på din. Alicia, titta. Alicia, den där, det är den som har ihop med att du kommer bara. Du är så fin. Va? Är det typ ett munspel, tror jag? Ett munspel. Jag sa att ett läppglans. Alicia, jag sa att du skulle få testa att du skulle få testa mitt, men jag menar att du skulle få. Mm. Hur känns det att du har ett läppglans nu, Alicia? Ja. Alltså för ni köpte väl det då på Ullared. Ja, exakt. Jag köpte det så då. Mm. Nej, det var jag köpte. Hur känns det för ett läppglans, Alicia, nu då? Det känns bra. Mm, det är 10 år sedan du får ut läppglans. Och sen kan du få öppna en till om du vill. En till procent. Vi har väldigt många procenter här idag. Och du delar ju faktiskt födelsedag med en annan person. Vem delar du födelsedag med då? Farmor. Ska vi säga grattis till farmor? Grattis farmor! Grattis Karlin! Oj, jag har mycket bikini! Ja, den här bikinen tänkte vi ska vara supersnygg i Spanien. En rosa. Var den snygg, tyckte du? Ja. Men nu tycker jag vi fortsätter att öppna fler paket. Och ja, så hörs vi lite senare, eller hur? Mm. Hej då! Vi är tillbaka igen. För vi ville verkligen visa vad för fint Adele har köpt. Och det har hon köpt för sina egna pengar. Men nu, vänta. Nu får jag läsa rimmet här. Hoppas det smakar gott och att du sover så. Hoppas du sover gott och du... Jag hoppas det smakar gott och att du sover soft. Ja. Kan man smaka på det? Mm, alltså, får se. Puss. Till 10-åringen Alicia från Adele. Det känns kul som att det kommer vara någon... Det behöver inte vara att det smakar. Smaka. Hoppas det smakar gott och att du sover soft. Det är en jordgubbsluftmadrass du kan ha i poolen. Åh, tackar. Jag menar... Den är jättestor. Och det är bra märke också. Mm. Den får vi ha med oss till Spanien, eller hur? Hur mycket ska du ligga på jordgubben då? Och sova soft, som Adele skrev. Jättemycket. Ja. Kanske får plats två. Men kan man äta den också då? Nej, men... Både två får nu plats på den, tror jag. Men jordgubbar är gott, eller? Mm. Ni är så fina systrar. Mm, världens finaste systrar. Och nu har Alicia öppnat alla sina paket. Ifrån er? Ja, ifrån oss. Och sen får du öppna lite mer under dagen. Nu har vi kommit hem från Båstad och vi är hos mormor nu. Och jag är så sugen på att ni kommer få hänga med förresten. Så, lätt. Mm. Här kom pappa med lite överraskningar. Vad är det jag får... Alicia får inte höra. Nu kommer Alicia. Okej, Alicia får gömma sig lite. Okej. Okay. Då vet de flesta vad det här är för någonting. Så jag tänker att du och jag dukar nu. Och så överraskar vi Alicia sen med maten. Ja, nu har vi dukat upp all mat här från... Ja, ni vet vad. Här är Alicias. Från jag. Den är P. Och här är mormas och här är Adels. Här är pappas och här är mina. Så ja, nu... Ja, för vi överraskar Alicia. Alicia, ska du komma hit? Kolla vad det blir för middag då. Ja, det är keps. Kom älskling. Kom, ta det kepsen. Pinchos. Pinchos blev det, Alicia.
Vad gott. Vad ska jag sitta? Ja, du kan sitta där om du vill. Så nu sätter vi igång och käkar lite pinchos. Mm. Ja, då är vi här utanför ICA och vi ska hämta en födelsedagstårta till Alicia. Ja, och den här tårtan är väldigt speciell faktiskt. Nu får jag snubbla. För det är faktiskt en grej hon verkligen tycker om. Och det här tårtan är från din tårta.se. Yes. Det är där vi alltid köper tårta, eller hur? Och vi har beställt massa roliga saker därifrån. Men tårtan är nu det bästa. Eller hur? De är riktigt bra, så testar de ni också. Ja, och ja, vi får gå in på ICA och hämta ut den. Men den här har inte jag riktigt... Eller inte riktigt, jag har inte sett hur den ser ut, men du har berättat för mig. Ja, exakt. Det ska bli väldigt spännande att se. Mm. Men då går vi in. Häng med. Här kom pappa med det stora paketet. Oj, oj, oj. Ett helt paket fullt med tårta. Det är tung alltså. Och här snubblar han runt. Hur går det, älskling? Nu har vi fått ett paket från din tårta. Ett stort paket. Din tårta.se. Och där ligger Alices tårta. Ja, bland annat. Vi har ju lite andra grejer också. Ja, lite andra grejer. Lite med sådana tallrikar och sånt. Ja, du och jag ska dyka, tänker jag. Jag är så spänd. Ja, vi är så spända. Men ja, vi öppnar upp och lägger ut alla grejer, eller? Är du spänd? Adel. Du klämde dina två fingrar idag. Två fingrar. I dörren. Så nu har jag två fingrar borta. Ja. Hur går det då? Det går okej. Ja, men det var jobbigt. Det var jättejobbigt. Men vi ska ta ut lite tårta och sånt nu, tänkte jag. Kanske vi blir på lite bättre humör än med fingrarna. Ja. Det första vi tar ut, det är sån här cupcakes med Alicia på. Har du sett det där? Vad är det för bild på henne? Det är när hon är liten. Men vi ska ta ut dem från plastet så vi ser bättre, okej? Adele, nu har vi plockat upp allting. Och ska vi visa eller? Mm. Här, ja. Här är den här sminktårtan. Sminktårtan, ja. Och Alice älskar ju smink. Hon får inte sminka sig. Men en sminktårta kan ju få. Mm. Och den här var så fin. Den här är från dintårta.se. Och ja, alla strömtårtorna men är 10 år, eller hur? Ja, och sen var här. Hon finns. Ja. På Alice när hon var jätteliten. Vill du smaka på Alice när hon var jätteliten? Mm. Är du taggad? Och sen var det ju det här. Det här tyckte du var extra spännande. Det är liksom klubbtårta typ. Så det är liksom en tårta på en pinne. Jag ska bara äta. Ja, så. Ser ni vad fina? Är de mjuka eller hårda? Du kan känna på dem. Är de hårda eller mjuka? Det har känt lite rått. Mm, är du taggad? Ja. Men i alla fall så det här. Och med strå. Ja, för vi köpte ett set från dintårta.se som de hade allting av från duk och tallrik. Och sen en sån här, vi har lagt av på mormors växtgrejer. Servetten också, ja. Men vi kallar ut Alicia, okej? Okay? Nu är det så här att Alicia sitter bredvid dig och vi har lett ut henne och hon har fått blunda. Nu vill jag titta, Alicia. Åh, vad fint! Det här är din liten baby. Och ser du vad det här är för tårta, Alicia? Sminktårta. En sminktårta, Alicia. Hur nöjd, eller? Ja. Ja. Och undrar du vad det här är för någonting? Klubbor. Det här är alltså tårtklubbar. Tårtklubbar. Ja. Ja. Så, kämpa dem. Det är som tårta på en klubba, kan man säga. Ja. Är du taggad på att smaka det? Ja. Men nu tycker jag att vi käkar lite tårta och myser. Och alla tycker jag ska kommentera där nere att Alicia fyller 10 år. Och grattis, eller hur, Alicia? Ja. Det tycker jag. Och tumma upp den här videon, eller hur? Ja. Nu kör vi.